Sen, men vänta, ska jag då som kurd? Och homosexuell. Nej, det var jävligt bra. Du är så kritisk till, till SD. Ja, och då, såklart. Jag är ju självbevarelse drift. Alltså, ja, vi säger varmt välkomna till podden Oskyldiga samtal just nu igen. Komiker, skådis, kurd med mera. Ja. Som inte gillar poddar. Nej. Det är ju att vi känner oss väldigt ärade i alla fall. Man vet ju att vi kommer ju liksom inte lyckas ändra på det heller. Nej, jag märkte det direkt när jag såg ert bord. Fan vad fattigt bord. Alltså kolla, det är fläckar, kaffegrejer. Alltså det ser så jävla dåligt ut. Jag kommer hit och bara, vill ha kaffe? Och ja, vad tror du själv? Något får man väl någonting? Nej, direkt kommer man hit. Då är det så här. Det var så här, alltså det är inte ens städat nästan. Det är liksom, det ser ju fint. Det är liksom, det är ett gammalt HSB liksom bostadsområde på Söder. Jag är den liksom, sista knarkan som inte dött än bara. Nej. Så här, som nu sköta stället. Och det var honom han fick den här kvarten. Gammal knark och kvart som han har. Men du brukar ju vara och köpa av mig. Jag ser inte så egentligen. Aldrig givet. Du känns som att du har en ganska stark nykterhetsaura typ. Ja, ja, jag är totalt emot droger i alla fall. Men jag har ju varit på råk Comedy Cruise, ja, med dig. Ja. Men jag älskar alkohol. Ja. Ja. Man får ta igen på den, ja, fronten. Men inga droger, alltså. Nej. Nej, men vad du skulle säga. För är det en generell sån grej liksom att... Kolla, det här, det är det här jag menar också. Kolla ljudet samtidigt när han ska ställa frågor. Ja. Det är det här jag menar liksom. När man kommer till en podd, då är allting redan klart. Han bara, nej, vänta, nu måste jag gaina. Bara, men det är mer av en nervös, ja, grej att man börjar pilla på saker. Och stackars polisen får den kortaste sladden. Ja. Liksom, det är så jävla taskigt. Ja. Och han kan inte ens röra sig. Nej, jag inte nog att han är stel på jobbet. Han måste vara även här. Det kan han inte oavsett med de här kycklingbenen. Han har kraftiga lår, alltså. Ja, det är bra. Vad är det här för roast-program? Tänkte du fråga just om alkohol är bra som komiker eller? Ja, exakt. Tror du att, det var det jag var inne på. Om, nej, dricker det är det sämsta. Aldrig. Jag dricker aldrig före. Jag dricker alltid efter. Alltså, det är en belöning liksom. Det är faktiskt så. För det brukar finnas en balans att en bärs innan så är man lite bättre. Nej, men inte för dig. Verkligen inte. Nej, man blir inte bättre. Alltså inte ens en bärs innan. Alltså det är, man blir, folk tror att man blir bättre. Mm. Men man blir inte det. För att det handlar om... Timingen är ju det här... Mm. Alltså, det är inte ens millisekund. Det är en miljondel sekund oftast. Mm. Och den försvinner när du har, alltså, substanser i kroppen. Oavsett om det är alkohol eller andra. Du kan fixa en kväll. Ja, alltså det kan vara roligt också. Men det blir inte toppnivå på dig. Oavsett. Mm. Du är ju supermega proffs och har hållit på i många år som helst liksom. Känner du att du har, liksom, kan avgöra själv då när du performar, om man säger det här, ikväll var det en jättebra föreställning och inte, men att publiken inte märker det. Känner du att du liksom alltid håller samma nivå på showen? Verkligen utåt, inte liksom? Nej, verkligen. Man är aldrig bättre än sitt senaste gig. Mm. Alltså stand-up comedy är också väldigt, alltså, det är väldigt så här, ja, men hur du mår, hur du känner dig och vad som händer här och nu i lokalen och vad det är för publik och så vidare. Så det handlar om dygnsform, alltså det handlar om vilken form du är i. Mm. Och vissa komiker är jävligt bra i väldigt många år och sen har de svackor i 2-3 år. Alltså det gäller verkligen, det är som fotbollsträning liksom. De som tränar väldigt länge, och så kan man ju skada sig på jobbet. Alltså, så då händer det något och så är man borta, men då måste man bygga upp igen och så. Eller snarare jag menar, för jag menar att din miniminivå är ju så fruktansvärt hög liksom. Så du menar att märker publiken ens någon skillnad i kvaliteten? Ja, ja, ja då, det gör de. Alltså, mina senaste 4 gig nu har jag själv märkt liksom, när jag verkligen känner så här, ja, men nu lirar vi. Alltså, mm, både jag och publiken. Nu har vi kul tillsammans, jättekul. Och då kan du släppa material. Och vilket jag älskar att göra, och köra improvisation. Mm. Så att mina senaste gig har varit bra med improvisation. Och då är det ett bra betyg på gigget, tycker jag. Ja, jag körde ju med dig och Måns Möller en gång också på Gasta, och det var faktiskt framförallt det jag slogs av, att så jäkla bra på att improvisera, alltså snacka med publiken. Det är lite next step kanske att bli bättre på. Fy fan. För ni är väldigt typ kända för det, både du och Måns, just er improvisation typ. Ja, jag tror att vi är bäst i Sverige på att improvisera, jag och Måns Möller. Ödmjukast också. Men grejen är, för att vi vågar, vi bara kör. Mm. Och det handlar om att vara i nuet, och det är oftast mycket bättre att vara snabb än att vara smart, rolig, intelligent och vänta på det. Alltså, du vet, utan det är mycket bättre att vara snabb. Mm. Och för att publiken märker, du är här. Det är nu, det kan inte det. Alltså. Involvera folket liksom i föreställningen. Ja, och de känner sig också delaktiga, och då blir det också väldigt mycket roligare.
Nej, man märker, det är ju ingenting som river så hårt som saker i stunden ibland liksom. Alltså, det kan ju bli på ett annat sätt liksom. Det man kommer ihåg liksom. Mm. Jag minns Måns och en eparaggare i publiken. Det är det jag kommer ihåg från det. Och jag, alltså, samma när Schiffert körde i Strömsan innan vi ens på själva, så är det jag minns, att han just gav sig på en tanusbo och hade så här, typ kunskap om lilla Tanum. Det är det man kommer ihåg. Det är typ sätts i starkast. Det är, ja. Sen ibland vissa komiker blir också jävligt tråkiga när de går in på material. Först har hon eller han haft väldigt bra publikkontakt och publiksnack. Och sen bara, jo! Och så går de in på material. Då märker man vilket som är skrivet och vilket som är spontant. Mm. Och särskilt om det är så här gammalt förlegat material, som man märker att okej, nu, du var i stunden och nu är du inne i din act och bara går igenom through the motions. Hörrni, liksom. Reagan, vad tycker ni? Ja. Ska hem till regeringen sen? Och man, åh nej, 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 nej. Gammal skit. Liksom. Inga av era lyssnare vet vem Reagan är. Jo. Men vet du, vad är största skillnaden på en komiker som lyckas och en som inte gör det då? Man är nyfiken på. Det är ju skratten. Oh. Det sa du på något sätt. Nej, men alltså, jag har ingen... vad säger man? Det han undrar är vad skillnaden är på dig och de här två. nej, men det är ju inte det. Utan alltså, så länge publiken skrattar och applåderar åt dig, så spelar det nästan ingen roll vilken typ av humor du har, eller komik, eller stand-up, eller material du har. Tycker publiken att du är rolig, då är du de facto rolig. Alltså, det är inte upp till mig att avgöra, det är inte upp till dig eller någon annan. Utan tjänar du pengar på din komik, på ditt jobb som humorist eller komiker, eller så, då är du fan komiker. Det är så många som ska säga, nej, men hon är inte riktigt komiker, han är inte, men vem är du? Det är ändå publiken som bestämmer. Ja. Mm. Så får man väl ändå säga att, alltså, hur saker översätter till typ en special eller till nätet. Det finns ju komiker som kan liksom göra bra skrivet material för det, och de som bara är bra i rum liksom. Alltså, jag menar, är man en duktig improvisatör som kör alla de här gamla hackgrejerna så här, åh, vi tvingersäng här ikväll, alltså de här grejerna som alla har gjort 1000 gånger, det är inte jättespännande att se online liksom. Eller? Nej, helt rätt. Det är ju ingen som... Det är helt rätt. Och grejen också, det faller inte så väl heller när det väl filmas. Nej. För att det blir så här, man måste ha varit där. Alltså, och det finns ju nästan inget tråkigare än när stand-up filmas av platt. Det blir ju som teater som filmas platt. Alltså, förstår, det är inget, man måste vara där. Så när man spelar in stand-up är det väldigt viktigt att man har tekniken och kunskapen om att till exempel då regissera actionfilmer. För det är nästan samma teknik och samma sätt att kolla på stand-up. Du måste gå in direkt i ögonen, grimaserna, kroppsrörelserna, alltså hur, när du fångar publiken. Alltså du måste ha minst 5 kameror för att fånga rummet, och då blir det ändå inte riktigt lika bra som live. Stand-up ska upplevas live. Det är det bästa och roligaste och absolut, ja. Vet du vem som är den bäst betalda stand-up-komikern i hela Sverige? Nej, det vet jag faktiskt inte. Men jag tycker att det borde vara Johan Glans och Mia Skäringer. Mm. För de två är ju störst. Mia Skäringer är den absolut största komikern vi har i Sverige just nu. Hon är det? Ja, hon är absolut Mia Skäringer. Och sen är det Johan Glans. Johanna Nordström säljer väl ännu mer än Mia Skäringer? Nej, nej, Mia Skäringer sålde ännu mer och ännu fler biljetter än Johanna Nordström. Alltså, ja. Värmland är större än Västerås liksom. Det, hur många tusen är det som går och kollar på henne liksom? Alltså, fyller hon Globen eller? Alltså, Johanna är ju jättestor, hon och Edvin liksom. De är ju skitstora. Men de två största, som du, ni sa ju inte, jag skulle inte säga 1, 2, 3, 4, 5, 6, men utan de alltså, det är Mia Skäringer och Johan Glans idag. Ja. Victor berättade ju här om dagen att du skulle komma och gästa, vilket är skitkul, för du brukar ju som sagt inte gästa poddar. Nej. Nej, för du gillar inte poddar. Nej. Jag gick in och kollade då lite grann, bara så här, ja, men kolla på Instagram och kolla lite Twitter och sådär, och jag kunde se att du är ändå rätt så politisk på sociala medier. Ja, jag är väldigt politisk. Har du någonsin känt så här att du liksom, eller jag antar att du inte gör det, men är du inte rädd och typ att folk inte ska titta på dig för att det är liksom... skitmånga som inte tittar på mig. Ja. Bara för att jag är politisk. Ja, men du, vilket, men du, vilket är bra. Du tycker inte det är tråkigt då att du förlorar kanske några stycken här? Ja, precis. Johan Glans, förlåt, är ju ett bra exempel. Han är inte politisk. Nej. Och kanske då störst inlet är. Ja, och det är han för att han inte är politisk. Och det är ju liksom, det är ju tyck och smak. Jag tycker så här, när jag får min tid och säger vi 40 minuter för en publik, då vill jag kunna ha sagt några saker som jag tycker är viktiga. Alltså, så är jag som komiker. Men det betyder inte att jag inte tycker att Johan Glans ändå är störst, roligast och bäst.
För det är han och Mia Skäring. De är ju de största och bästa. Mia Skäring är ju ännu mer politisk. Alltså, men hon är ändå störst. Ja, hon är det. Ja, hon är jättepolitisk. Men är hon störst? Ja. För det känns som att du kvoterar in henne här. Verkligen inte. Jag kan ju ha fel, men... Siffror. Ja, jag du ska alltid kolla siffrorna. Ja, men jag tror också, inte vad jag tycker och tänker. Tittar man på siffrorna så tror kolla jag... Kolla på siffrorna. Det är det viktigaste. Det är, siffrorna talar sitt tydliga språk. Vem är störst? Mia Skäringer, sen Johan. Och det som är speciellt i alla de fallen är att de gör inte så mycket marknadsföring heller, utan det bara går under radarn, känns det som. Att folk bara när det släpps och bara... Ja. Exploderar det till så stark fanbase. Har du några tips för det, hur man liksom bygger upp en stark publik? Jag tror bara vara dig själv. Mm. Alltså vara dig själv, det är ju klyscha som fan. Men du ska alltid vara angelägen, aktuell, utveckla dig, skriva roligt alltså hela tiden och sen försöka vara i nuet och alltid vara trevlig. Men alltså, inte försöka vara trevlig. Inte vara dig själv, Gustav. Nej, jag ska inte vara mig själv. Bra tips för nästan alla utav mig. Liksom. Men det är en bra fråga, jag fattar svaret också. För det är liksom, du kan inte göra det alltså, då kanske någon annan gör det. Du gör ju det du... Pratar om det du brinner för. Du är bara dig själv, genuin. Ja. Och då blir det som det blir. De som gillar det får gilla det. Liksom. Exakt. Och liksom, jag säljer ändå slut på mina teatrar och så. Alltså på mina klubbar. Och, alltså, det är folk gillar en. Det är sjukt ju. Alltså, de har ingen smak. Men det är så här, jag älskar alla som kommer och tittar på mig. Alltså. Ja. Men kör, jag har precis idag släppt biljetter till Surr Arena i Göteborg 25 oktober. Det är en ny bana. Alltså, det är ett nytt ställe. Ny, liksom, nytt, alltså... Så vi får se hur det går liksom. Men jag tror att det kommer komma mycket folk. Kör du politik även på scenen? Alltså. Ja, såklart. Ja, du gör det. Ja, just det. Det har du sett, tror jag. Ja, och jag såg ditt klipp senast häromdagen om du var med Erdogan då. Ja. Det var ju fan bra. Ja. Det var inte filmat med fem vinklar från... Nej, nej, men det där är ju bara liksom fånga stunden där och då liksom. Och det här är också ett sätt att bygga liksom lite så här. Ja, men det här är ett klipp från det här. Det är inte jättebra. Det är inte tajt. Men du får en känsla av att vara där. Du vet, den är filmad från Babel, Malmö med Oslipas klubb och sådär. Så att, och då känner man, man känner att man är med som tror jag publik. Var du, får man fråga om den och Erdogan och hela den grejen? Var du emot NATO hela tiden? Nej, jag är för. Precis som jag säger i klippet också. Ja, som kurd och svensk så tycker jag att vi ska gå med i NATO. Okay. Jag tycker det. Men grejen blir ju, för att som jag säger också i det här klippet på min Instagram, så säger jag så här. Men för att bevara vår demokrati och vår yttrandefrihet, då ska vi göra oss av med den för att blidka Erdogan. Vilket också blir sjukt. Liksom. Vad fan är det vi håller på med? Alltså för att försvara vårt fina land Sverige, då ska vi göra oss av med det som gör oss så bra. För att blidka en annan diktator. En annan hänsynslös ledare. Vad var det vi gjorde oss av med, sa du? För om vi går med i yttrandefrihet och kurdiska fångar. Till exempel, nej, alltså, vi börjar slicka Erdogans röv, menar du väl framförallt? Ja, exakt. Och anpassa oss. Ja. Nej, men till exempel att liksom, han blir galen på svenska nyheter. För att ett avsnitt hette kurdiska nyheter i 4-5 minuter. Och där man gjorde ofarliga skämt med Kadir Meral, liksom, där han var då presentatör. Alltså ofarligt, typ att han sitter och pruttar i badkaret. Och så, och det är liksom var stora nyheter i Turkiet och att Erdogan sa med såna här saker får ni inte komma med i NATO. Men då är ju förlängningen till det, för det kopplas just till nästa samhällsfråga, när folk då bränner koraner, så är det också ett hot mot yttrandefriheten om vi börjar censurera det, för det måste såklart, göra. Såklart. Liksom. Ja. Alltså som muslim säger jag också, bränn hur många koraner ni vill. Mm. Gör det. Det ökar bara upplagan. I don't care. Alltså förstår du? Det är så, men det finns ju en anledning till att man bränner koraner utanför moskéer in the face och på muslimer. Provokationer. Nej, men inte bara provokationer, utan då är det faktiskt hat. Mm. Alltså hets mot folkgrupp. Alltså om du bränner en koran så som du, alltså om du vill göra, gör det. Men när du alltså medvetet plockar ut en grupp, det är därför det heter hets mot folkgrupp. Alltså om du går mot, alltså, ingen skulle tillåta det om det skulle ske utanför en synagoga. Eller om du bränner utanför en HBTQ eller RFSL ställe, förstår du? Men det får du göra enligt svensk lag. Jo, du får göra det, men det blir då fattar folk att det är hets mot folkgrupp. Det är en provokation där man försöker hetsa mot någon, men det är just det att det är den mörka sidan av yttrandefrihet, att man får ju faktiskt med yttrandefriheten hetsa mot folkgrupper liksom. Men det får man göra. Ja. Men då får man också kalla det för vad det är. Vilket är, men vad är folkgruppen när det är muslimer? Liksom? Visst är det så, judar är en folkgrupp men muslimer inte en folkgrupp. Nej, det kan jag till och med förstå att folk tycker. Men jag menar att det blir riktat mot en speciell grupp. Ja. Alltså, det är ju det blir. Alltså, sen är det så här, jag personligen
Mm. Alltså jag personligen tycker folk får göra vad de vill. Men försök inte gömma undan vad det egentligen handlar om. Men här vet man ju vad det handlar om, att det är människor som vill provocera och som vill illa liksom. Exakt, men sen då också, nu då, så säger då samma svenska regering som nu är vid makten, mm. så säger de då att vi ska då bränna, eller nej, alltså sluta bränna koran, alltså vi ska förbjuda och bränna koran. Samma regering som vann valet tack vare koranbränningarna ute i förorterna, där man till och med liksom, där en viss, ett visst parti till och med liksom stöttade en dansk nazist pedofil för att gå omkring och bränna koraner i liksom i olika förorter i Sverige. Då var det okej. Okay, för då var det verkligen yttrandefrihet. Men nu när samma regering sitter vid makten och vi ska gå med i NATO, då ska vi blidka Turkiet och förbjuda koranbränningar. Du gillar inte hyckleriet? Nej, alltså det är hyckleriet. Men vill de förbjuda koranbränningar? Ja, ja, det ska komma. Jo, för det har de väl... De är ju lite oklara. Det är lite oklart det här. Men de vill väl se över ordningslagen. Det är väl det de vill göra. Ja. Och det är ju absurt. Det är väldigt, väldigt alltså, fult. Det är hyckleriet jag är emot, förstår ni? Yep. Nej, men jag håller med dig. Det är väldigt, väldigt äckligt. Ja. Men du, okay, men du tycker inte att om vi bara tar lagen hets mot folkgrupp, att den skulle vara emot yttrandefrihet? Nej. Nej, men alltså grejen är så här, alltså jag är ju sån också som stand-up-komiker. Uh-huh. Jag tycker det är viktigt och verkligen liksom, alltså det handlar om ett hot mot vår demokrati och yttrandefrihet, och förbjuda skämt, förbjuda vår åsiktsfrihet och så vidare. Det är ingen bra väg att gå. Vi ska inte böja oss för jävla islamister och fascistdiktaturer i Mellanöstern som skiter i sin egen befolkning men använder en koranbränning för att hetsa mot Sverige och svenskarna. De där jävlarna ska vi inte böja oss för. Såklart. Men det är det här jag menar med det här hyckleriet. Samma hyckleri som finns i vår regering nu idag. Mm. Alltså när Ebba Busch, samma minister idag, som då sa, varför sköts det inte mot demonstranterna, de här unga muslimerna i förorterna som blev galna över att man brände koraner in their faces. Varför sköts det inte mot, varför sköt man inte mot? Samma person säger att vi ska kolla över den här lagen och det svänger fort liksom. Ja, men alltså, så fort hon är vid makten liksom. Och det där hyckleriet köper inte jag. Ja, men jag förstår det. It makes perfect sense. Men det är en definitionsfråga det här med hets mot folkgrupp också. Allt är definitionsfråga. Alltså, men det är vi tillsammans som skapar Sveriges lagar. Alltså alla lagar är ju skrivna efter vår moral, vår etik för stunden. Vad vi gemensamt alla ungefär tycker är okej. Så är det, för jag menar, i USA har de ju inte den liksom. Och det är ju frågan om man... Och i Finland har man det. Där får man inte bränna heliga skrifter till exempel. Undrar hur det är om man liksom skriver ner en helig skrift på någon servett eller sådär i Finland. Var gränsen går typ när man... Jag vet när man, inte. För det är en helig tidskrift Tolkien. Alltså förstår du, det är min bibel eller det är min liksom heliga skrift. Alltså det är ju det också, var går den? Allt är en definitionsfråga. Jag vet inte vart gränsen går i Finland faktiskt. Men där har de ju den här trosfrid eller vad den heter, den lagen. Så där får man inte bränna heliga böcker som de kallar det. Men i Sverige, de har ju testat det här om det är hets mot folkgrupp. Jag tror de har testat det några gånger, men det har ju, i Sverige har det inte blivit hets mot folkgrupp i alla fall. Nej, men de har inte, jag tror inte de har testat det. Det var det som jag tror jag läste någonstans också. Mm. Att de inte har riktigt testat det. De förbjöd ju han Paludan en gång att bränna Koranen. Då skulle de testa på, alltså på hets på folkgrupp. Och då fick ju polisen skit för att liksom, ni värnar inte om yttrandefriheten. Men stoppar de helt eller flyttade de honom? Just den där gången fick han inte köra, men sen i efterhand så fick han ju köra ändå. Då, liksom, för att alltså, det var inte hets på folkgrupp och polisen får inte göra så tydligen. Då. Ja. Spännande. För jag kanske bara är efterbliven, men hur hade du velat ha det om du fick bestämma kring just typ den? Du hade då sagt att det är hets mot folkgrupp och att bränna koran. Nej, men förlåt, men det är ju någon som används, alltså nu har vi den här andra dåren som används till, alltså som med allra säkerhet används av yttre stater liksom, för att hota vår demokrati. Liksom, ja, samma snubbe som alltid är runt och bränner. Ja, Malika eller vad han heter. Liksom, som används så. Han är från Irak, han har varit med i iranska milisgrupper och nu ska han då bränna koraner för att liksom hålla upp liksom, intresset kring Sverige och sådär. Och ingen vet vem han är. Mm. Och man tänker så, ja, men den här kanske är från, alltså, yttre krafter då, som försöker... Han sätter ju alltid svenska flaggan tydligt med för att... Och sådär, Där är det säkert som sagt, jo, men, att man driver men, en politisk grej. Vad är det då för skillnad mellan Paludan och honom då? Där använder ju en hel jävla riksdagsparti honom
för att liksom väcka liv i den här anti-invandrings känslan som finns och råder i vårt Sverige liksom. Att använda det ännu mer. Och de stöttade honom med resor, med pengar och så vidare. Och sen när det väl kommer fram så säger de nej, det var inte vi, det var vissa personer och så vidare. Men alla vet. Och det, liksom, det var därför de också vann valet. Hade inte det bästa varit om man totalt ignorerar de där två gökarna? Såklart. Men det är ju det alltid. Liksom. Men det finns ju alltid grupper, det kan vara intresseorganisationer, det kan vara folk med pengar eller makt som tjänar på att röra om så att man tittar åt ett håll istället för att kolla på det stora hela vad som händer. För om man då pratar koranbränningar, då slipper man ju prata varför sjuksköterskorna fortfarande har dåliga löner. Mm. Man slipper prata om varför har vi den mest liksom privatiserade skolan i världen. Det är liksom det sämsta skolsystemet i hela världen. Det mest extrema skolsystemet. Inget annat land har ett sånt skolsystem som vårt land har. Nej, för vi är de enda som tillåter vinst inom skolan. Våra lyssnare har verkligen fått höra det från Gustav. Jag tar alltid upp vinst i välfärden. Och det är också för att liksom dra bort uppmärksamheten mot något annat då, istället för att prata liksom, hur fixar vi ett bättre Sverige, mer rättvist Sverige eller vad som helst, hur fixar vi så att barnfamiljer klarar sig och så vidare, hur ska vi bekämpa inflationen, räntorna är jättehöga. Nej, då ska vi istället prata om koranbränningarna, vilket passar vissa partier. Ja. Jag tror det handlar om att eftersom att det är så, Sverige har ju blivit de senaste åren så jäkla våldsamt liksom, med skjutningar och det är sprängningar och det är, jag tror jag läste det här om igår att det hade varit 15 dödsskjutningar på 9 dagar eller vad det var. Och jag tror att det har med de här våldsamheterna att göra, att det blir liksom, det är prioriterat för svenska folket känns det som. Jag tror att det är mer prioriterat än nästan allt annat nu i Sverige, upplever jag det som. Ja, och att svenska folket tycker. Vem köper det här knarket? Det är ju alla som jag träffar på och säger nej, det är Viktor. Nej, men det känns som att det är väldigt många som köper det här knarket. Ja. Och jag har ju själv fått höra från andra poliser och så vidare. Mm. Liksom, de har ju stora problem på de här rikare områdena med knark och ungdomar som knarkar ut och festar och så vidare. Alltså vanliga svennebananer om man tänker så. Mm. Alltså, det är väldigt många som brukar väldigt mycket knark, som sen blir förfärade över att det skjuts. När deras pengar går till den här kriminaliteten. Alltså att det är knark som finansierar det vet man ju, så är inte lösningen bara att avkriminalisera knark då? Eller vad tror du? Jag hatar knark. Jag skiter i knark. Jag är ingen läkare. Jag har ingen kunskap om. Jag har bara sett vad knarket har gjort. Dels inom min familj, inom min närmaste krets. Och jag hatar knarket. Alltså jag tycker att alla som håller på med knark, det är inte att de är losers, men de tar den här grejen som blir till en loser-grej. Förstår du? Alltså, sen har vi alla olika anledningar att börja knarka och så vidare. Ja, man ska inte döma folk som har hamnat i skiten. Men jag hatar knark. Nej, för det menar, och jag menar att även om man hatar knark så kan man ju se i länder där man har avkriminaliserat det så får ju folk mer hjälp när det är mindre stigma och sånt, så att det kan vara bättre för folk ändå. Och folk verkar knarka mindre i vissa länder där det är avkriminaliserat. Jag vet inte vilka länder du pratar om. Ja, men om man tar, det är ju färre ungdomar i Amsterdam och Nederländerna som testar marijuana bland annat än vad det är i Sverige. Det är högre procent av folk. För att det är liksom, det är inte en grej. Får man så är det inte coolt längre. Ja. Samtidigt så läser man om det som hände i Colorado efter. Colorado liksom, det är typ, det har ju gått åt helvete för att man har släppt marijuanan och cannabisen fritt. Mm, men alltså, det har verkligen gått åt helvete. Alltså, det fungerar knappt. Alltså. Vill du upplysa mig? Vad är det som har hänt? Nej, Colorado, då släppte man ju. Liksom, men alltså, det har blivit enorm fattigdom, enormt mycket sämre för alla för att det har släppts liksom. Sjukdomar, misär, allt har ökat. Alltså, det är kaos där. Det kan ju vara en korrelation med någonting, det behöver inte vara kausalitetssamband med det och det visserligen. Nej, men det vet du inte. Det är därför jag säger, jag läser vissa grejer och så vidare. Och så är vi ju som människor, vi cherrypickar ju. Det som passar vår egen. Liksom. Det är samma för mig. Om jag hatar knark så tar jag ju det som... Ja. Liksom, Men förutom det att folk köper mycket knark och gör det gängen då i Sverige, liksom, ser du några andra? Varför har det gått så dåligt för Sverige? Liksom? Förutom att folk köper så mycket knark? Liksom. Jag tror så här att alltså, man måste hålla många bollar liksom, samtidigt i huvudet. Alltså, man måste hålla koll och liksom, tänka flera tankar samtidigt. Men så är det. Det är sällan bara en sak. Nej, exakt. Nej. Och det är ju liksom, det är väldigt mycket olika saker som har skett.
Men jag tror att alltså när jag då, när vi kom till Sverige på 80-talet, vi flydde hit och när jag var 8-8,5, då var ju också Sverige ett annat land. Men där hur var det då? Ja, men då var det liksom, då fanns det fritidspersonal, det fanns mycket mer sociala nät som kunde ta emot en när man föll. Alltså, Sverige var inte sönderprivatiserat som det är idag till exempel. Välfärden fungerade. Ja, det gick lite knackigt ibland och så vidare. Många tyckte att den offentliga sektorn var kanske alldeles för stor, och det kanske den var. Man skulle behöva effektivisera och så vidare. Men det vi har sett, tror jag, det viktigaste för vårt Sverige, tror jag har varit i alla fall de senaste 30 åren, det tror jag är skolan. Alltså skolan som bas för Sverige har inte fungerat för alla. När man ser barn som far illa, och det tror jag ni som poliser också har kommit fram till, att man ska fånga folk eller barn i tid innan det liksom blir för kriminellt eller för farligt eller för våldsamt. Att ju snabbare man sätter in åtgärder, desto mindre har vi att ta tag i sen. Alltså, både som nation, som folk och som samhälle. Så jag tror att den största grejen vi kan göra för vårt land i alla fall, det är att förstatliga skolan, ta bort alla privata intressen från skolan. För grejen blir också så här: varför ska ett barn få lida för att hans eller hennes föräldrar är fattiga eller arbetarklass eller invandrare eller föräldrar som är alkoholister eller inte sköter sig eller så vidare? Alltså, vi som har utbildning, vi som klarar oss, vi som har, liksom, har högutbildade eller är rika föräldrar och så vidare, våra barn kommer alltid klara sig. För man ser ju till att ens barn går i bra skolor. Medan, hur kan man tillåta att det ens talas om dåliga skolor i vårt land? Hur kan man prata om det som politiker? Ja, det finns dåliga skolor och så finns det bra skolor. Vad har de här barnen gjort? Varför ska de få gå i dålig skola? Och vad ger dig rätten att dina barn ska gå i en bra skola? Där får man väl ändå tänka då, för att uppenbarligen så har ju välfärden förfallit. Och då får man väl också titta på anledningen till det. För du pratar ju om att det fanns ett helt annat säkerhetsnät på 80-talet. Ja, men det är för att vi har privatiserat skolan. Och skolan, om skolan ska gå med vinst för ägarna och inte för samhället, då förlorar ju samhället till slut. Och vilket har skett de senaste 30 åren. Det är ju vårt samhälle som förlorar på att ägarna vinner. Men förstår jag det rätt om att alltså, men de här 12-åringarna som står på kö liksom för att de vill in i gängen, är det för att de inte har bra skolor att gå till? Ja, bland annat det. Mm. Alltså kuratorer, alltså det första man skär ner på, det är ju personal för en privatskola. Det är det första man skär ner på. Fan, vi har i Sverige, vi har skolor som är hästinriktade, som inte ens har hästar. Förstår du? Det är ju helt sjukt. Vi ger pengar till dessa skolor. Alltså vi ger, alltså det är som att våra välfärdspengar, våra skatter går direkt till fickorna på folk som ska tjäna pengar på våra barn. Och våra barns utbildning är inte en dammsugare. Jag är inte emot privatisering i andra former eller bolag eller att folk ska tjäna pengar. Folk får tjäna pengar, ja. Men våra barns framtid är inte liksom, det är inte en dammsugare som du kan lämna tillbaka. Du, den här fungerar inte. Men efter 9 år att barns skolgång inte har fungerat, det är klart att du inte kan lämna tillbaka det. Mm. Och säga så här: hörru, fan har hänt, mitt barn har inte fått. Till och med nu näringslivet skriker efter så här: vad fan, våra elever som kommer nu till universitetet, de klarar inte ens av. En tredjedel misslyckas redan första året nästan. För att alltså, de här privata skolorna delar ut glädjebetyg. Ja, tror du? För jag har varit vikarie både västkusten och Järvområdet, mycket skolan. Ja. Och jag upplever ju att det, oavsett om det är privat eller statligt, så finns det ingen ordning och disciplin, eller det finns ingenting man kan göra om en person förstör för hela klassen. Ja. Ja, men menar du det också? Lärarens auktoritet och att man kanske även kan fånga upp genom att liksom sätta ner foten? Ja, men såklart. Och grejen också så här, och stackars lärare. Alltså stackars lärare. Mm. Deras yrkesroll, alltså deras status, har ju liksom fallerat totalt. Kolla Finland, kolla Tyskland liksom. Där tjänar typ en lärare 50-60 000. Som en läkare typ. Ja, men alltså, de tjänar 50-60 000. Mycket högre status. Och jag tror också, om vi som land ska liksom tänka på vårt samhälle, då måste man också tänka på de som tar hand om våra barn. Alltså, och då måste man också ha liksom, inte bara bra lärare, utan också bra fritidsledare, ungdomsledare. Vi måste ha skolkuratorer, sjuksköterskor, alltså folk som tar tag i det redan när liksom, det var mer personaltätt förut.
i skolan. Jag tycker det är så bra att du lyfter det, för jag brukar debattera exakt den här grejen med de här grabbarna alltid, för vi tycker lite samma och de tycker lite annorlunda nämligen. Men det är okej, okay. Vi ska tycka olika. Men jag tänker så här, när det är, vi kan tycka jätteolika om, liksom, om vi säger nationalekonomin i stort eller hur vi ska liksom föra vårt land. Men när det gäller barnen tror jag vi måste ha en gemensam. Och alltså på riktigt, alltså, för det är det alla andra länder har kommit på det. Varför ska vi vara det mest extrema landet i världen med vårt skolsystem? Precis, för där, i andra länder får man inte plocka ut vinst inom skolor för man måste driva det som aktiebolag. Och det var det som var min poäng, att man måste kunna hålla isär de här frågorna, att man måste se vikten av en stark ekonomi i övrigt. Man ska inte blanda in vinst just i skolan. Ja. Ha inte vinster i välfärden, men vinster i övrigt är jätteviktigt, för vi måste kunna finansiera välfärden. Men det glömmer man ibland på vänsterhållet, att man måste ha pengar att stoppa in i välfärden liksom. Och jag vet inte, det är båda saker är möjliga lite, samtidigt liksom, att det är så här, flera bollar i luften samtidigt. Men det låter lite grann som att skolorna, jag tänker ut i förorten, som kanske inte i största mån är privatiserade. Det är inte så att det är total misär väl i skolan liksom. Det är väl inte helt skit. Det är väl total misär i skolan på flera håll, är det inte det? Ja, men jag har svårt att se det, att det skulle vara så i Sverige. Alltså, liksom. Jag läste ni den här senaste i Sportbladet? Nej. Med Bojan Djordjic och... Ja, alltså med 250 miljoner den grejen. Eller? Ja, men alltså, där ser man ju och där märker man ju. Liksom, det finns ju ledare som jobbar liksom frivilligt med både kropp, själ och tid för ungdomar som kommer på glid, som man försöker stoppa in i fotbollsverksamhet eller idrottsverksamhet, och så märker man det saknas pengar och sen lovas det pengar innan de ska bli valda liksom, och sen när pengarna väl kommer, då kommer det inte ens det som är utlovat, det som behövs för att, precis som du säger, stoppa gängrekrytering, 12-åringar som står i kö. Hur kan man stoppa det? Jag till exempel fick jättemycket hjälp på grund av att jag började spela fotboll i Vasalund. Jag hade en jättefin fotbollsledare som hette Lasse Magnusson som liksom tog Rinkeby-grabbar och stoppade in det i Vasalund. Och sen vidare i AIK, AIKs verksamhet, AIK fotbollsverksamhet, gör ett fantastiskt jobb. Och det är så många liksom som tar sitt ansvar. Ledare, föräldrar, alltså folk som ser detta, men pengarna finns inte. Det som var kul med det var ju att Bojan sa väl så här, de nya regeringen gör det bara bättre för de rika, inte för oss fattiga. Och så kan man kolla vad han taxerar per år, liksom ett visst antal miljoner. Ja, just Bojan han kanske har inte. Han har ett glätt Bojan, men Bojan är ändå liksom skön på det, för han glömmer inte sina rötter. Han vet ju varifrån han kommer. Han har varit fattig. Och det är det också. Nej, men det är också det som är själva grejen också. Bara för att en blir rik, tror jag, alltså det är väldigt många som blir rika, som glömmer. Men hur fan blev du rik då? Jo, tack vare ett fantastiskt land som Sverige, som var med, där liksom folk betalar skatt och där du fick en bra skolgång, du fick hjälp, du fick liksom så här, förstår du? Så blir folk rika och börjar tjäna pengar. Då plötsligt blir de jättehöga. Staten är skit och inga skatter. Och fan, det är de som har gett din utbildning, din uppväxt och så vidare. Det är först nu du börjar betala tillbaka, om du betalar de där skatterna som du inte vill betala. Det var väldigt roligt när vi intervjuade Jan Emanuel, för han var lite såhär, vi borde skära ner på SOS och sånt. Bara, men vad var det som fick dig att ta dig ur kriminalitet och sådär? Ja, det var ju bra hjälp från SOS då. Men du ser ju emot dig själv nu liksom. Men kan jag bara ta en fråga som vi fick in? Ja. Det var, jag vet inte ens vad han baserade det på, men det är kanske intressant. Det är så här, typ, har du som kurdisk nationalist något emot svensk nationalism? Jag är inte kurdisk nationalist. Nej, men det är... Alltså, det är sån här, du vet, grejen blir så här. När en fråga redan är värdeladdad. När hon eller han har redan sagt du är så här. Alltså, man bara, men vänta nu. Vad är det för fråga för det första? Du är... Man bara, men vänta nu. Du känner inte mig. Hur kan du säga att du är nationalist? Men det är väl en bild då kanske som du kan förtydliga då, om det är nu fel eller... Jo, men det är klart det är fel. Jag är... Alltså, kurdisk patriot på det sättet att jag tycker att Kurdistan ska vara fritt, precis som vårt Sverige, där vi ska ha en demokrati, yttrandefrihet, fri religion, fri liksom allting. Det är det. Precis som jag, alltså, står upp för samma saker för mitt land Sverige, så vill jag också att det ska vara i Kurdistan. Varken mer eller mindre. Så. Ingen konstigheter egentligen. Jag du tänkt lite grann, men jag tar oss tillbaka lite grann till det här med skolor och gängkriminalitet och sådär. Och jag blir lite grann så här att när man är 12 år liksom, det känns, min upplevelse är från jobbet och så där, att de här ungdomarna
knappt har testat att gå i skolan, utan det är liksom, de blir ju dragna långt innan det, utan de det är ju så här, det är någonting annat som drar i dem. Det är andra förebilder där ute som de har, och det är liksom, det, jag vet inte om skolan enbart hade kunnat hjälpa, utan det känns som att det är så mycket annat. Det behövs disciplin, och de känner ju också till att det är så otroligt mycket pengar i det här liksom. Hoppa in i gängkriminaliteten och sälja droger och så vidare liksom. Ja, men alltså på samma sätt där, då är det också, vi har en gangsterkultur som glorifierar våld, pengar, knark. Så är det. Men jag tror fortfarande att om vi hade en väldigt bra skola för alla, och inte bara för några, alltså för de som redan har det bra, så tror jag faktiskt att skolan hade varit en safe haven. Till exempel när jag bodde i Rinkeby för många år sedan, då tyckte jag älskade biblioteket. Jag gick dit och gömde mig när jag inte ville vara med de andra eller flydde eller så vidare. Då gick jag in i biblioteket och så läste jag mina böcker, och så var jag för mig själv. Och så var det någon bibliotekarie som hjälpte mig med jättefina böcker och tyckte liksom, fan vad kul att du kom hit, och så fick jag vara för mig själv. Och så där. De där safe havens finns inte på samma sätt. Det fanns fritidsledare som kunde ta tag i liksom, och rycka en, bara, nu skärper du dig liksom så. Alltså, och när man då skär ner på personal, på ledare, på det här sociala skyddsnätet, då har inte de här 12. Sen hjälpte det inte alla, inte ens på min tid. Nej. Men jag kan tänka mig att dina föräldrar var säkert väldigt bra också, eller? Ja, men alltså föräldrar kan vara hur bra som helst. Mm. Men om din umgängeskrets är dålig. Så alltså jag älskar mina föräldrar. Alltså de är fantastiska. Men jag hade ju också, jag kunde ju ha valt. Alltså jag hade kanske inte suttit här. Om jag hade tagit av den buffén som fanns under min uppväxt av olika val och så vidare. Och vad gjorde till exempel att jag inte gick och slogs den fredagen? Jo, för att Lasse ringde mig och sa, hörru, du har match nu om 2 timmar, kom hit. Förstår du? Alltså, sådana saker hjälper en jättemycket. Ja, men du vet, det kan vara allt från sådana saker som scouter. Det finns inga scouter i förorten. Nej, men förstår du? Men det, alltså, du det finns inte. Alltså, vi måste tänka. Ja. För det du säger, absolut, skolan är en stor del av det, men det löser ju inte knarkproblemet. Så länge det finns den aspekten, så kommer folk hålla på med det, som sagt. Alltså, jo, men jag tror att knark är också så här, den vanliga människans, alltså, sätt att fly den här jävla tristessen, den här jävla ångesten som kanske det här samhället och systemet skapar också. Man vill ha kul, man vill slappna av, man vill inte tänka på sin fru eller sin partner eller sin man eller sin familj eller sitt jobb, eller man hatar liksom, man vill bara ha kul eller känna något annat. Och så flyr man. Många som kör TikTok och sånt ibland. Istället, alltså, eller visst, spelas blad, man kan göra det med alkohol, några gör det med spel, några gör det med knark och så vidare, men man måste också veta roten till vissa saker liksom. Det är inte bara svart och vitt. Det är ju jättemycket liksom. Och jag tror också det är först nu när den här kriminaliteten har nått en så hög nivå, så när förlupna kulor börjar träffa vanligt folk, det är först då man börjar, åh nej, nu jävlar. Men ni har skitit i den här utvecklingen i 30 år. Men det är för har inte drabbat dig eller dina barn eller andra, utan det är bara svarta eller utlänningar som har skjutit mot varandra. Alltså, det är det bästa som kan hända för förändring, att folk blir rånade på Södermalm. Nej, det tycker inte jag. Nej, jag tycker inte det. Jag tycker det där är så taskigt. Jag tycker det är ett taskigt sätt att se på vårt samhälle. Jag tycker inte någon ska skjutas. Nej, och den här liksom stackars blinda gubben uppe i Sandviken. Vad fan hade han gjort, han som blir skjuten där? Alltså det är så jävla grovt. Och den här, vi måste få stopp på de här. Självklart, liksom, men det kanske måste bli värre innan det blir bättre. Det kommer krävas våld från staten. Och det är därför vi har poliser. Det är ju liksom statligt sanktionerat våld. Vad tror du behöver göras då, förutom? Jag antar att du vill få till skolan så att den blir bättre för alla. Ja. Mer då, för att få ner de här skjutningarna som vi har varje dag liksom. Ja, men alltså, i början är det ju hårt mot hårt. Alltså, du måste ju straffa, du måste ju ta fast dem, du måste ju se till att folk blir av med sina ägodelar eller klockor eller bilar eller vad fan vad det är. Alltså högre straff och liksom... Ja, men högre straff har aldrig lett till en bättre samhälle. Nej, men jag tror att och det är inte jag som säger det, utan det är liksom all forskning och all vetenskap som säger att det räcker inte med högre straff. Jag tror faktiskt att förut i Sverige, när man pratade om fängelse, då hette det också
alltså, man fick vård. Kommer någon ihåg det? Det var fängelsevården eller vården. Kriminalvården. Ja, kriminalvård. Kriminalvården. Ja. Alltså man vårdade. Alltså, så att när hon eller han kommer ut sen, eller det är han, det är 98% av fallen det är en han. Yeah. Så när han kommer ut sen så är han i alla fall lite bättre lämpad att försöka klara sig. Sen finns det alltid några som, alltså, liksom, det finns ruttna ägg i alla, och hos alla, och det kommer alltid finnas. Och, men de blir inte så många, tror jag. Om man liksom vårdar folk, att man tar hand om folk och tar hand om. Jag tror också det säger ganska mycket om ett samhälle, om hur liksom det, om hur fängelsesystemet, straffskalan ser ut också. Men man glömmer ofta en viktig poäng i det där dock, nämligen, vilket är, för man brukar prata om bara den här faktorn, så här, ja, vissa som blir hårdare straffade, det kanske inte hjälper samhället för att få kanske, ja, men de hamnar i fel kretsar där inne och sådär, men är det för korta straff, då blir det ingen rättvisa. Man måste ändå se mot brottsoffret, har någon blivit utsatt för något så måste rättvisa skipas liksom, även om det är sämre för personen som får straffet. Jag vet inte, jag vet inte liksom, jag tror att det här hämndbegäret som finns för att blidka offret kanske inte alltid är det vi ska gå för att liksom förstå, för att få så att jag tror däremot att offret ska få upprättelse. Exakt. På fler sätt än att bara förövaren ska få högre straff. Men alltså jag tror inte på ett sånt samhälle där tand för tand, öga för öga och sånt. Det tror inte jag på. Men jag tror att offret liksom ska få betydligt högre, till exempel skadestånd. Alltså så att den som har begått brottet ska få betala ännu mer. Liksom, förstår ni? Inte bara i tid i fängelset, utan också i arbetstid, för att liksom. Ja. Vi borde inte ge 840 000 kronor till våldtäktsmannen, utan till våldtäktsoffret liksom, mer åt det hållet. Ja, och jag kan inte, jag förstår vilket fall du pratar om. Jag är inte insatt just för det. För du kommer ihåg, du har, ja, jag har läst om det där, och jag kan inte om det där så mycket sådär. Men jag tycker också att det säger ganska mycket om vårt land, som jag tycker också är bra, när rättssystemet anser att någon har behandlats illa, då ska den också få kompensation av samma system, förstår du? För att nu vet jag inte vad som har hänt där, eller om så. Alltså, klart våldtäktsmän ska få sina straff och de ska liksom behandlas med de strängaste straffen som finns, så. Men om ett rättssystem har behandlat, oavsett om det är ett brottsoffer eller en brottsutövare, alltså en förövare, alltså om samhället har skött sig illa mot en förövare, så ska hon eller han, ska han då, få kompensation. Förstår du? Och det är också bra, för att då måste också samhället se till att upprätthålla en väldigt hög, effektivare med häktningstider var väl det i det här fallet som inte var. Nej, men det kommer fram att han eventuellt var yngre än vad man trodde först. Först trodde man att han var 18, men sen kom det fram att han kanske eventuellt var 17. Men det var lite svårt bevisat om han verkligen var det. Och så satt han häktad för länge och sådär. Liksom. Men jag kan ju tycka så här, alltså, är man, för han dömdes ju som till våldtäkten då. Liksom, och så här, vid vissa brott, typ, om vi säger våldtäkt eller rån och över, då ska man liksom inte, kan jag tycka, då ska man inte ha någon ersättning, kan jag tycka, liksom, när det är den typen av grova brott. Liksom. Nej, jag håller med dig. Men sen har vi de lagar vi har. Ja, alltså, då måste vi ändå liksom, på något sätt, antingen tycker vi att det är moraliskt att upprätthålla dem. Alltså, då kan man inte säga i samma stund efter det, säga så här, vad fan håller de på och spärrar av centralbron, de där jävla våtmarksnissarna. Liksom, förstår du? Men de gör ju också det av moraliska. De bryter ju mot lagen, de lagar vi har, för att de tycker att det är moraliskt förkastligt. Ja. På samma sätt är det här också, tycker jag personligen, att det är moraliskt förkastligt att en våldtäktsman ska få 840 000. Men samtidigt har vi ju de lagar vi har. Ja. Förstår ni? Som tur är, alltså, så på något sätt måste vi liksom, liksom. Hur fan ska vi göra? Då får vi ändra lagen. Ja, jag tror precis. Då får vi ändra lagen, då får vi ändra liksom, och sen också jag tycker att de här som är för våtmarkerna till exempel, att kalla dem för terrorister är ju sjukt. Det är faktiskt sjukt. Alltså att jämföra en sån människa med någon jävla IS eller för fan, alltså Daesh terrorist som hugger halsen av folk. Det var urvattnat i begreppet, ja, liksom. Men sen hjälper det kanske inte att limma fast sig på backen för klimatet. Det är inte säkert att det är det effektivaste sättet. Nej, men det är många sätt. Det här sättet som vi har hållit på med, är det effektivt? Vilket då? Vi gör väl ingenting? Nej, är det effektivt? Nej, det är det jag menar. Alltså, folk, du tänker att det är bättre folk är ju desperata. Alltså, de som kan det här, de som vet det här,
forskarna, klimat, liksom, all vetenskap har myntat i oss och liksom försökt få oss att fatta i 40 år. Fan, skärp er. Vi måste få ner det här. Vi måste få bättre miljö. Och klimatet måste liksom ta sig åt, i alla fall i, liksom, i tanken när vi håller på. Så jag är så nihilistisk där, så jag tror inte att vi kommer göra något förrän det blir mycket värre. Att det är helt meningslöst. Nej, jag tror på det också. Ja. Att det enda, för högen brukar jag säga att teknologin kommer rädda oss. Det är därför jag inte har några barn. Ja. Du tänker är det så? Att, ja. För att det kommer bli... Du ja, tror att... Nej, men jag vill inte ha barn till den här världen. Liksom. Du tror att det är kört. Nej, men folk som inte ens, alltså, folk som inte ens lyssnar på vetenskap och forskning. Alltså, inte bara vanligt folk. Alltså vanligt folk kan vara dumma huvud. Det får man vara som folk. För jag får välja att vara dumma huvud. Men när vi har politiker som väljer att vara dumma huvud, då är det farligt på riktigt. Alltså då är det farligt för vårt eget land, för vårt samhälle, för vårt system. Alltså då vill inte jag ha barn till det här samhället eller något samhälle i hela världen. Nej. För alla politiker är samma skit i hela världen när det gäller klimatet. Men det lät ändå lite grann som att du var med mig på det där, att liksom just nu för att bekämpa den här gängbrottsligheten, att det är så här, men just nu behövs det ändå lite hårdare tag. Såklart. Liksom. Men jag säger, det är ju samma sak. För till exempel, hur stoppade man maffian i USA? Jo, man var tvungen att gå hårt mot hårt. Man måste det som stat. Det viktigaste för en stat, det viktigaste för Sverige, det är svenskarnas väl och ve. Det är Sveriges liksom bästa framför ögonen. Och vad Sverige ska må bra av, det är det viktigaste. Alltså hur svenskarna mår. Det är det viktigaste. Liksom, och då måste man sätta stopp för den här kriminaliteten. Så är det. Och jag läste lite grann, alltså så här, för du är rätt så kritisk till SD. Ja, och då, såklart. Jag är ju självbevarelsedrift. Alltså, man vill ju leva. just. Men vad tycker du då om att nästan alla partier... Det jag var just att... Och just SD har ju varit några som... Kanske det partiet som har varit och krigat för det längst att man vill ha just hårdare tag och sådär. Jo, men det finns ju alltid hårdare tag. Liksom, jag tycker det är ganska kul... av en riksdagsgrupp, av en partigrupp där liksom deras egna riksdagsledamöter har högre procentuellt halt brottslingar än vad den grupp som de försöker liksom underminera och svartmåla. Så det finns ju fler liksom riksdagsledamöter inom SD som har brottsligt förflutet än den här invandrargruppen som de försöker då förgöra genom att snacka skit och så vidare. Vilket är sant, vilket är helt sant. Men frågan är, bara för att någon röker och säger det är dumt att röka så är det inte mindre sant nödvändigtvis. Det kan hända så att de kan vara kriminella men har rätt till saker i vissa frågor ändå. Jo, men när man utpekar en viss grupp bara. Vi måste stoppa liksom, precis som vi säger då. Vi måste ju stoppa kriminalitet. Men det går inte bara med en hammare. Alltså, vi måste ha flera verktyg i den här verktygslådan. Men de tar bara fram hammaren. Det är det här våldet. Alltså, vi måste stoppa det här och då måste varenda en 12-åring, alla ska sättas i fängelse. Alla måste liksom få hårdare straff. Alla måste stoppas. De ska bli av med sina barn och de ska sättas i ungdomsfängelse. Vi ska bygga ut. Och så. Det är bara straff. Inget liksom förebyggande eller underbyggande för vårt samhälle. Hur ska vårt Sverige se ut om 30 år, 40 år? Hur ska vi ha det? Liksom, men det är viss skillnad då på liksom, om man tänker de här brotten som kanske SD har åkt för dit. För jag tänker att det är mer misshandel och kanske skattebrott och sådär. För de här personerna... Styckmord, våldtäkt på barn och så vidare. Ja, jag tänker ändå jämföra det. Alltså, det är så här, men det är inte alls våldsamt. Det är bara lite styckmord. Det är skjutningar mer eller mindre liksom varje dag. Jo, men de fångade ju några också med sprängämnen och dynamiter och så vidare. Som också SD-are? Ja, som men det är jag tror inte riktigt på deras lösningar helt enkelt. Nej, men jag menar bara, lösningarna är inte bara hårt mot hårt hela tiden. Vi måste använda, alltså, en stat måste ju skydda sig själv. Det är därför vi, alltså, Sverige som alla andra polisstater som har polisen är vårt, alltså, sanktionerade våld. Alltså, det är det vårt som våld är. Som är. Ja, och det måste användas när vår stat hotas. Och de här kriminella grupperna hotar ju oss, alltså vanliga människor till slut också, för att de blir mäktigare och mäktigare, och det måste ju också liksom stoppas i sin linda, såklart. Men det är inte bara det, förstår du? SD gör det ju bara i sättet att svartmåla invandrare. Det är invandrare som är problemet. Det är bara invandrare som är problemet. Men ingen av dem pratar om alla de här 98% av invandrare som sköter sig,
som går till jobbet, som får dem att komma till sjukhuset, som får dem att gå till skolan, som tar hand om dem, som ger dem mat, som lagar maten, som torkar deras föräldrars rövar på sjukhuset. Men säger verkligen SD, att alla invandrare är skit liksom? Ja, men han sa ju det, 100% är invandringens fel. Vem sa det? SD-ledaren Jimmy Åkesson. Aha. Men det är klassiskt att man vill ha enkla lösningar på svåra problem, så att man hittar en scapegoat. Ja, men alltså, liksom. det blir ju löjligt att säga att det är invandringens fel. 100% är invandringens fel. Hallå. Hade vi inte problem i svenska barn i svensk skola. Det är liksom, det är vårt samhälle. Det är under 30-40 år. De är födda här. Men finns det viss problematik med massmigrationen som vi har haft under de senaste liksom 10 åren? Finns det viss problematik eller är det? Det har ju visat sig nu att till exempel med allt fler invandrare jobbar. Det är en enorm hög nivå nu av invandrare. Det har aldrig varit så högt som nu. Så det är inte så att problemet är själva invandringen. Problemet är hur samhället är uppbyggt. Där vi har ett samhälle där liksom vi har väldigt många som tillhör en annan klass. Där vi har fattiga. Liksom. Där vi har folk som inte får en gedigen utbildning. Från förskola upp till innan universitetet skriker. Men vad håller vi på med? När till och med liksom, svensk näringsliv säger att det här kan inte fortsätta. För det är undermålig utbildning. Och då kommer de inte få de här jobben. Vi har i Sverige till Skellefteå som ska då bygga de här batterifabrikerna och de här nya mineralgruvorna och så vidare. Där behövs det upp i Norrland 130 000 nya arbetare. Och vi har inte den. Vi har inte dem i Sverige. Var ska vi hämta dem? För där är frågan. Många skulle ju påstå att Sverige erbjuder de här människorna utbildning gratis och sådär, men att de har valt kriminalitet många istället. Stämmer inte det då? De är barn av Sverige. De är svenska barn. Mm. Precis på samma sätt som alla andra barn får utbildning får de ju också utbildning, men de får en mycket sämre utbildning. Vad har du för förutsättningar då? Varför, vilka får en sämre utbildning? Alla barn. Du menar att det är grundskolan som att folk inte kommer in i universitetet? Barn är ju barn. Liksom. Det spelar väl ingen roll varifrån barnen kommer. Barnen är ju barn. Du kan ju inte säga så, men ni får den här utbildningen. Alla barn får ju utbildning. Alla barn får utbildning. Men varför ska de få en sämre utbildning? Jämfört med tidigare generationer. Ja, men inte bara tidigare, också nya generationer. Varför ska det finnas bra skolor och dåliga skolor? Varför ska det finnas dåliga skolor i förorterna till exempel? Men om vissa skulle vilja säga att utbildningen är bra, att vissa väljer en annan väg, bara att man väljer men en kriminell. Men utbildningen är ju inte bra. Det är ju det när näringslivet skriker så, hörni, det här går inte. Ja. Till och med de som klarar av utbildningen som inte, alltså, de är ändå så kassa liksom. Ja, de är så kassa liksom, så de klarar inte ens av och liksom läsa på universitetet. Ja. Då är det ju dåligt. Vad är det som är så, vad är det som, är det lärarna som är kassa eller är det, vad är det som är så dåligt med skolan? Privatiseringen har jag sagt 100 gånger. Ja, alltså, vi har inte tillräckligt mycket med lärare, skolorna, klasserna är för stora, vi är under dåligt. Det finns inga gymnastiksalar, biblioteken skärs ner. Folk som ska liksom studera simning, det finns inte simhallen i den skolan, utan man får läsa teori. Så här gör, alltså, det är ju sjukt. Men hur känner du då förut var det ju bara SD som hade den liksom, partilinjen med vad strämmar mot migration. Nu har ju alla svängt typ. Har de gjort fel där? Eller? Alla förutom MP. Typ. Alla utom MP och lite vänstern typ. Ja. Alltså, jag tror så här, folk säger så här, ja, men nu pratar ju alla med SD, säger jag. Förstår du? Pratar med dem. Men grejen blir att vem du, alltså, jag tror att du måste som parti, oavsett vilket parti du har, du måste följa din ideologi, din vision av hur Sverige ska se ut om 30 år. Följer du ett annat partis vision så kommer det partiet vinna oavsett. Och då kommer de vinna röster och andelar. Det är inte så att om man köper en människas eller ett partis verklighetsbeskrivning, varför ska då väljarna gå till kopia när de har originalet? Tycker de har svikit, alltså alla förutom SD de andra partierna, tycker de har svikit sig själva lite grann? Såklart, liberalerna, var finns liberalismen i liberalerna? Jo, men jag tänkte typ på sossarna också som ändå. Sossarna också liksom. Ja. Alltså var finns den här solidariteten, humanismen liksom, alltså man måste också tänka på vad för Sverige vi ska ha.
Men för det är väl för att om man tar bort migrationsfrågan så är ju SD ganska lika Socialdemokraterna för 20 år sedan. Det är ganska likt partipolitiskt liksom. Nej, det är inte. SD har ju varenda, nästan 90% av alla fallen gått på högerns linje när det gäller repressiva åtgärder gentemot arbetare och så vidare och mot pensionärer och så vidare. Man har alltid sagt så här, vi ska ha till exempel nu ny tandreform skulle vi ha. Mm. Det gick bort. Ja, det togs bort. Besviken, nej, men alltså, precis, nej, men det är inte bara en stor besvikelse, utan det är så varje gång. SD säger att de är för arbetare, men alla lagar de är med och röstar om är mot svenska arbetare. Alltså, det har varit så varenda gång. Så det där stämmer inte. Apropå att välja politisk bana som komiker, så är det därför jag är så intresserad av dig och man vill bolla med dig. Har du lidit mycket av det också? Alltså, ja. Hat, hot? Ja. Och det är också en av anledningarna till att jag inte har barn. Ja. Och gift. Ja. Alltså det är också det, för att de får jättegärna hota mig och jag blir hotad varje dag. Det blir det. Alltså varje dag blir jag hotad. Det är någon som skickar mejl, någon som hotar, någon man träffar, någon som spottar efter den, någon som skriker något, någon som konstant. Ja, det är så och grejen. Men man får inte glömma också 98% av de man träffar är jävligt vänliga. Alltså svensken i gemen är jättefin människa. Vi får inte glömma det. Ja, det är klart det kommer finnas hat och hot, folk som inte gillar dig, folk som inte tycker om dig som person och så vidare. Men vad fan ska man göra? Man måste ju fortfarande göra sitt. Men jag vill inte att någon annan ska bli lidande av, på grund av den jag är. Mm. Förstår du? Men det är strångt av dig att när du får så mycket hat och hot att du ändå, ja, du kör ju på liksom. Hur, för det är klart, det händer ju oss också. Hur klarar man av det egentligen? Ja, hur hanterar du drev? Jo, men jag har fått så många drev. Alltså, herregud, ja. Jag är ju den mest drevade komikern i Sverige. Är det så? Ja, det gör lätt. Det är du och bett ner här. Ja, jag tror faktiskt att det är vi. Och så. Vad är det största drevet som har varit mot dig? Liksom? Ja, men det är den här med Akilov-grejen. Mm. Det är nog alltså, utan överdrift det största. Mm. Och sen var det också efter... Är det att de tycker att du skulle ha förutspått... Ja, det var helt sjukt. Jag är fortfarande chockad över den alltså, den mentala dribblingen de försöker göra i sitt huvud. Mm. Jag var inte ens inblandad. Och så ska liksom... Min syster och hennes man, de ska veta vad en person som jobbar på en målerifirma ska göra 2 år senare. Då blir jag terroristsponsor. Liksom. Jag som inte ens har betalat ett öre, varken privat eller från något av mina bolag till den här skiten. Alltså jag har inte ens varit inblandad. Var det så att Akilov jobbade i ditt hus och sen 2 år senare? Nej, inte mitt. Alltså det är mitt och min systers och hennes mans hus. Ja, ditt och din systers hus. Det är ett sommarställe på Gotland. Ja. Så där jobbar han på ett måleriföretag. Mm. Och då söker han uppehållstillstånd. Alltså, under den tiden som han jobbar? Under tiden. Ja. Då får man vara i Sverige. Ja. Man får söka. Sen får han inte uppehållstillstånd senare. Och sen bestämmer han sig för att han ska göra en vedergällning, hämnas på Sverige och svenskarna. Terrorattacken. Ja. Och så gör han det då 1,5 år drygt senare. Efter att han har då jobbat hos min syster och hennes man. Och det här fick du skit för? Det här fick jag skit för. Ja. Och jag har inte ens betalat ett öre. Alltså inte en enda krona har gått från mig, varken privat eller från något av mina föräldrar. Alltså inte ett enda öre har gått. Ja, för det är ju svårt han faktiskt. Han fick betalt erfarenhet liksom. Det är ju svårt att faktiskt, som Victor säger, ändå förutspå. Ja, men också det är så sjukt. Och sen på det, och så på det så är det så här, vad heter förundersöknings, vad heter fuppen, va? Ja, förundersökningsprotokollet. Ja, förundersökningsprotokollet. Då läste jag hela den så här, och då säger den här Akilov att han siktar mot kurder och homosexuella. Alltså det är hans främsta, att döda kurder och homosexuella. För han fick ju sin utbildning av liksom turkiska staten i gäster något år innan eller vad det var. Mm. Så att det blir så här, men vänta, ska jag då som kurd... Och homosexuell. Det var jävligt bra. Ja, där är jag, barn. Ja, jag önskar jag vore det. Herregud vad mitt liv hade varit gött. Alltså, det var så jävla mycket lättare. Det var svårt att ge sig på det. Liksom. Ja, men alltså, det hade varit så jävla bra. Jag hade varit kurdernas Darin före Darin. Längst fram i Pride-tåget. Fast inte med sångrösten utan med en annan röst. Ja, och då ska jag då som kurd som hatar islamister, alltså vårt folk slåss mot de där jävla IS och Daesh,
Mm. Fortfarande, våra persmärska soldater slåss mot dem. Ni har inte vunnit än, höll jag på att säga. Nej, men vi kämpar emot dem. Och vi... Men det känns som att ni har vunnit. Att ni har... Ja, vi har vunnit, men... inte fått någon belöning kanske. Nej, men... så har vi inte. Det får vi aldrig från väst. Så är det. Men så att jag då ska... Jag förstår det. Alltså, och jag har inte ens gett ett öre. Och sen det hemska, det många inte vet, det är också att den dagen då det här terrordådet sker, då är min syster 100 meter från ett håll och min dåvarande tjej 100 meter från andra hållet. Mm. Så den kvällen, den natten då, så är det kaos, du vet, i Stockholm. Så då får jag ha dem hemma hos mig inne i stan, och så är någon av deras kompisar som får, det som inte kommer hem för att det är kaos och så vidare. Ja, de var där nästan. Ja, de var där. De var 100 meter från varje håll, ja. Liksom där. Ja. Du vet, och bara det också, och sen också så, du vet, så blir man av väldigt många SD-are, men också kristdemokrater, moderata partier, liksom företrädare som sprider den här högern. Ja, alltså, men inte alla höger. Nej. Det är med de som är trollhöger, kallar jag dem för. Okay. De vill ju verkligen svartmåla en. Och jag har inte ens varit inblandad. Det är det som är det sjuka. Jag har alltså, för grejen är så här, det folk inte förstår. Sanningen kommer alltid fram. Sanningen kommer alltid fram. Och det är så här, ljug inte. Ljug aldrig i intervjuer. Ljug aldrig när du möter någon. Det är därför folk blir så arga på mig när jag säger till Janne Josefsson i det här. Men fråga min svåger. Alltså vad fan, jag vet inte. Jag har inte varit inblandad. Och det värsta, han vet om att jag inte är inblandad, men han ska ändå fråga. Och det blir också så här. Det där är sammanfattningen på alla 25 minuter. Det där var allting som, men det var exakt så. Men grejen är så här, för jag vet ju inte vad som har hänt. Vet, och så säger jag så här, till och med mina nära kompisar bara, men säg att ni har betalat svart. Men nej, var det han alltså, som ville göra intervjuer? Jag vet inte. Varför liksom, ska jag... Nej. Förstår du? Jag kan varken säga att de har gjort det eller inte gjort det. Men. Sen liksom, 2 år senare så visade det sig att de inte har gjort något fel. Men. Men tror ni att jag får upprättelse? Nej, det är klart att du får. Som det blev lidande. Liksom. Ja. Men hur påverkar det här dig och din familj under den här tiden? Det var ju katastrof. Det hände väldigt fruktansvärda grejer. Vad jag kan inte gå in på alla saker. Nej. Alltså väldigt fruktansvärda grejer. Jag fick slåss för livet en gång. Det var så? Ja. Jag fick verkligen slåss för livet en gång. På gatan liksom? Ja. Någon kom fram? Fan, läskigt. Vill du Nej. Men jag tänkte kolla med dig, för att återknyta. Var det aldrig liksom ett alternativ att inte vara politisk i stand-upen? Så här, utan du har alltid velat liksom... Nej, men jag tänker inte så. Alltså, jag hatar komiker som ska försöka vara politiska. Mm. Och sen... Och så, halvhjärtat. Nej, men alltså, så blir det inget liksom, du vet... Alltså, varför säger du det? Vad har du själv för grej? Hur ska du liksom, förstår du? Mm. Det måste finnas någonting kul. Alltså, ja, det är bra istället. Nej, men alltså, jag tycker att du måste fan vara rolig. Ja. Mm. Annars blir det bara agitation. Mm. Annars blir det bara, liksom, bara demagogi och bara spy ut sitt liksom. Det blir inte roligt. Du måste också vara rolig. Det är därför du är uppe på scen. Men sen om det blir vast eller kul, alltså, du vet, så är det ju skitbra. Men det är inte det är mitt primära. Folk som har sett mig vet ju, jag är mycket mer snuskig än politisk, alltså så. Ja. Men, så är det. Men hade du något tips där när man blir drevad sådär liksom? Hur hanterar du dig själv liksom? Var du psykolog eller liksom? Nej, men jag är ju knäpp på det sättet. Jag är en alltså jag hatar när man anklagar mig för saker som inte jag gjort. Och jag blir väldigt så här, du vet, jag blir dum på det sättet för att men du förstår, tror jag. Ångrar du intervjun med Janne? Ja, men det är det, jag tror du förstår. Exakt. Känslor, det är inte det, utan grejen blir att vårt svenska folk är ett folk som fastän du har rätt så får du inte bli arg. Och du får inte bli arg på en av Sveriges mest kända journalister som gör ett så kallat liksom, granskande program. Och, liksom. Och då, även om och jag har rätt, och jag har haft rätt, och jag vet att jag har rätt, och det har visat sig att jag har rätt. Jag visste inget om det här, jag är inte inblandad och så vidare. Men jag skulle vara så ödmjuk istället då, och varit mycket mer lugn och inte alls blivit så arg som jag blev i den intervjun. Vilket är också mitt eget fel. Utan jag måste vara så smart nog. Men jag är också bara en människa. Fan, jag tål ju inte att, liksom, att någon ska försöka misskreditera mig och försöka liksom svartmåla mig med någon jävla terrorist. Det är ju, det är väldigt förståeligt varför du är svinförbannad. Allt jag är emot, allt mitt folk har kämpat emot och kämpar emot än idag. Mm. Det kurdiska folket, vi fanns 60 miljoner och vi hatar dessa islamister. Ska då jag
du vet, det blir så, jag var så här, jag borde ha varit mycket mer lugn, mycket mer liksom ödmjuk inför liksom vad som har skett och så vidare, och tagit det lugnt liksom. För det kanske är svårt att vara lugn när man är uppstressad. Men också under tiden, alltså, de saker som hände mot mig och min familj går ju inte att beskriva liksom. Det var ju fruktansvärda saker. Det var mycket och som det kom spreds ut i... av liksom, ja, men högerdebattörer och höger Twitter, och det var fruktansvärda grejer och lögn efter lögn, och så bara eskalerade det. Och ja, men jag, och i det här hade inte jag varit liksom kaxig och framåtlutande och varit så här, jag tror jag hade gått under. Mm. Ah, okay. Alltså, för när jag ser far, eller när jag liksom, då går jag emot, medan då andra kanske inte vågar. Och det är olika liksom hur vi är, det, inför saker som händer. Men är det ditt tips liksom? Att gör inte som jag säger. Gör inte som jag gör. Eller vad? Men det här var mitt sätt. Och, det här var mitt sätt att klara sig. Ja. Och jag har klarat mig. Ja. Men jag får fortfarande skörda liksom det som jag sådde då. Mm. Förstår du? För att folk tycker att jag är dryg. Folk tycker att jag var för kaxig mot Janne Josefsson, att jag var otrevlig och så vidare. Och det får jag ju liksom skörda idag. Och folk hatar mig och så vidare. Men jag är fortfarande den jag är. Och jag står upp för den jag är. Jag vill inte att folk ska ljuga om mig eller försöka sätta dit mig på något jag inte ens. Men det ligger nog i det, på din fråga, för vi har båda varit drevade för sexistiska skämt och han är ännu större än jag och du då är ännu större än honom i ditt drev, men då frågar vi ju, för att då är det väl lite grann att stå på det ändå. Det är ingen idé kanske att så här, be om ursäkt om man inte tycker att man inte ska få skämta om allt, och det är vårt fall. Eller, när ni skämtar, alltså era skämt, med all respekt, alltså, det är, ni är inte rasister. Alltså Ni kan ha rasistiska åsikter eller tankar, det har alla. Det har jag också, alla har det någonstans. Vi alla har alla människor har lite fördomar. Du tänkte när du såg han jävla skinnskallen. Nej, men alla människor har fördomar. Det är det som innebär att vi är människor. Så är det. Så är det. Men från det att gå, alltså, jag tycker också det är bra att folk blir arga på oss ibland. För det visar också på att vi gör någonting, förstår ni? Alltså att man ska vara lite på gränsen. Ja, men inte bara på gränsen, utan vi gör någonting, vi skapar. Vi gör innehåll, och alla kan inte tycka om dig. Vi är inte här i världen för att alla ska tycka som du eller om dig. Alltså, det är inte så. Folk kommer tycka illa om dig, även när du försöker vara alla till lags. För då blir du den här, usch, fan vad han ska vara alla till lags, hata honom. Alltså, du vinner aldrig. Nej. Utan det enda du vinner på, det är att vara dig själv till slut. Du vet vad du står för. Det kan jag tycka är spännande, för att man kan bli förvånad över vilka som blir arga ibland också. För att det skämtet som folk har tagit mest illa upp, som jag någonsin har gjort på nätet, det har varit diabetiker liksom. De har blivit som absolut argast. Var det socker och skämtet eller? Ja, men det var lite så här dåligt blodsocker liksom. men vad är liksom det värsta som, när du har blivit så här, fan, varför blir någon arg här typ? Att du har varit så här. Nej, men jag har haft så många sådana. Alltså så många sådana skämt som har varit, som de tycker är över gränsen. Men du är inte... Nej, men man ska skita i dem. Det är inte de som står på scen. Det är inte de som gör så att du och du tjänar pengar. Alltså, folk kommer tycka och tänka till oavsett vad du driver med och driver om. Alltså, man kan inte gå omkring som komiker och som kreatör. Åh, vad ska de tycka? Vad ska de tycka? Men det gör ju alla. Nej, jag gör inte det. Många. Nej, men jag gör inte det. Grejen är så här. Om du vet att du gör en grej med finess eller med rolighet, att du tycker att det här är kul, man ska skapa saker som man själv tycker är roligt, som man själv skrattar åt. Så är det. Vissa säger ju så här ibland, till exempel när invandrare skämtar om någonting och sen skämtar Gustav om det, att då kan man säga så här, men Gustav, du får ju inte skämta om det för du har inte tolkningsföreträde. Ligger det någonting i det? Ibland och ibland inte. Jag är illa omtyckt av alla grupper. Finns det någonting du får skämta om som inte Viktor och Gurra får skämta om? Nej, jag tror inte det. Alltså, för grejen är, allt handlar om hur du skämtar. Ja, det är allt annat verkligen. Du kan ta exakt samma liksom. Men grejen är så här, typ jag i början på min karriär liksom, då när jag skämtade till exempel, för att det viktiga, det är att sätta, vem är du? Ja, men det är han, den där roliga korte kurden. Alltså, då får du en bild av vem man är. Och då skämtade jag i början om det kurdiska liksom, så. Och då sa jag bland annat att varför vi kurder inte har något land, det är för att vi är så jävla bra i sängen.
liksom. De bara, hallå, kurden, ditt land håller på att ockuperas. Han bara, jag ser inte upptagen. Men kurden, ditt land håller på att ockuperas. Och så, du vet, nu ska vi inte prata om kurdernas mest kända porrfilm, När lammen tystnar. Men det är en annan grej. Och då var det... då var det skitmånga kurder som blev skitare på mig. Och så många svenskar som blev arga åt andra hållet. När jag sa något annat. Till exempel om vår kung sa jag. Men då var det någonting så här. Då var det faktiskt... hörru du, ska du komma hit och komma så får du inte skämta så där om vår kung. Det får du göra med din kung i Kurdianien. så att folk är så där. Men då fick jag från kurder så här, åh, din jävla idiot, du skämmer ut oss och vad fan, vi liksom okej att vi inte har något land, men vi knullar inte får. Och så svarar jag varje så svarar jag varje mail med nej. Bara röstmemorna så har vi inspelat. Eller lite upptagen här borta. Men ibland maker det mer sens dock. Jag menar så här, om du drar ett jättegrovt nekrofil pedofil skämt, man fattar, någon kommer bli sur. Men om det är någon så här, ja, man ska göra om en syrsa typ, och någon bara, det är där, man blir mer förvånad ibland då, ja, att det är så här, hur fan kan någon reagera här liksom, när man inte anticipatar det själv. Åh, jag älskar solen. Åh, vad har månen gjort det? Folk vill bli arg. Man ska tänka på det också. Men de mår så bra av det själva liksom, att det är så gott att få bli arg dock. Ja, eller man får ju känna det här, jag tror nästan att det är någon ersättning av att vi inte har någon religion, du vet, vi får känna oss som gamla kyrktanter som man säger. Men det är moraliskt behov så här, att det där är tabu, vad heter det? Synd, liksom, det är skämtet. Typ. Det där får du inte skämta om. Vem är du? Vem är du ska bestämma? Liksom. Så är det. Finns det något du inte skulle våga skämta om? Men det är bra för att på samma sätt som jag har rätt att skämta om vad jag vill, precis som ni, så också folk att bli arga på vilket skämt som helst. Det är också, men därifrån från att säga så här, du får inte skämta om det, det är två olika saker. Alltså, det är precis som någon som har en religion. Reaktion, liksom. Så här, min religion tillåter inte mig att göra det här. Men när hon eller han säger min religion tillåter inte dig, då kan du dra åt helvete med din religion. Alltså, då skiter jag i din religion. Är du troende muslim eller ateist? Eller? Jag är jättedålig muslim. Ja, det kan alltså, jag är super och knullar runt. Jag är precis som vilken kristen svensk som helst. Sen dödar du bögar ibland, men det är inte så viktigt. Nej. finns det någonting som du inte så här, något träsk så där, som du inte skulle våga gå in och skämta om? Alltså, finns det någonting som så här, nej, där skulle inte jag våga? Men jag såg till exempel så här Fredrik Andersson nu. Har du hört om honom? Ja, han är så jävla bra. Jag älskar Fredrik Andersson. Han är sjukt kontroversiell tycker många liksom. Han är jätteskicklig. Han är jätterolig. Jag såg honom på Norra Brunn bara för någon vecka sedan. Fantastiskt kul. För det var för första gången jag kände idag, för jag brukar kommentera hans grejer så här när han lägger upp, men och så skämtade han lite grann om kurdiska räven och sådär. Och det var första gången jag kände så här, för det var så många som skrev i kommentarerna. Oj shit Fredrik, du kommer ju, din port kommer sprängas nu liksom. Nej. Och det var första gången jag kände så här. Varför inte då? Varför inte? Alltså de har ju ändå visat hyfsat hänsynslöst våld liksom. Ja, men jag tror inte. Jag tror att de har så mycket annat att tänka på än att en komiker skämtar. Ja, det tror jag inte. Man kan hoppas det, men det är ju rätt så lättkränkta människor i de här gängen. Alltså. Det måste jag ändå säga. Vilka av dem kollar på stand-up? Och, alltså, man får hoppas att inte. Men alltså, nej, jag tror inte det. Nej. Men, nej, det, och du har ju ändå lyckats skämta i, vad är det, 20-30 år? Eller? Ja, 20 år i alla fall. 23 år exakt. Och du har kvar din port. Ja, än så länge. Men det var nära ibland. För jag tänkte säga, är du fortfarande så här inspirerad? Är du fortfarande sköj? Liksom? Fantastiskt. Vet du vad? Det här yrket som vi håller på med, humor och i olika former. Man blir aldrig riktigt bra i det. Man kan bara bli bättre. Alltså, du blir aldrig färdiglärd. För att ibland så möts våra skämt av tidens tand. Och det är inte så jävla snällt alltid. Och ibland så möts våra skämt av något annat, alltså händelser och så vidare. Och så ibland blir det gammalt bara. Det är inte lika aktuellt. Det är liksom så. Och därför också måste alltid komiker alltid förnya sig, föryngra sig, liksom få nya followers, få nya liksom som tycker om dig och tycker som dig, liksom i sättet att tänka skämtnivån. Så, här. Så du har, det är bara utveckling det handlar om. Så att man blir aldrig riktigt färdig, man blir aldrig riktigt bra. Men du kan bli bättre från sådär. För vet, du har ju spelat en del teater och sådär också. Är du fortfarande, är det lika sköj eller är det mer stand-up? Ja, nej, men det är ju därifrån. Det är ju min grund. Det är, jag är ju skådespelare i grunden. Just det, fan, jag ville fråga om kebabkriget, men jag bor där, vet du. Jag käkar ju på den kebaben varje vecka alldeles ofta. Men det är ju vad jag är i grund. Det är ju skådespelare. Och sen så gick jag på stand-up-grejen.
Många fattar inte. Jag har stått mer på skådespelare, alltså på teaterscenen, än jag har gjort stand-up. Mm. Ja. För det tänkte jag fråga. Jag såg inte din uppsättning av det, men vet, du spelade ju Pucken Midsommarström. Ja. Och det är en av mina favoritpjäser. Ja. Typ så här. Men jag tycker alltid att, för det är en av de roligaste pjäserna som har gjorts. Ja. Men folk lyckas alltid göra den tråkig. Typ. Mm. Att folk inte fattar att det är en humorpjäs. Ja. Eller har du också den känslan? Har du också en favoritpjäs, Filip? Ja. Det är så jävla smalt. Liksom. Folk och rövar i Kamomilla stad. nej men alltså... Den versionen vi gjorde, den blev ju jättehyllad. Alltså, du kan söka på Puck, Midsommarnasröm, Ös, och så ser du. Du såg väl en vacker trikot där typ. Ja, alltså den blev jättehyllad. Mm. Och den var också en väldigt kul, ja, väldigt kul. För vi körde stand-up i den också. Ja, ja. Fett. Alltså, våra hantverkare var politiker. Ja, så de fick komma in. Och så lärde jag upp dem med stand-up, hur man skulle köra stand-up. Så fick varje köra liksom 4-5 minuter om sig, sitt parti, sin karaktär. Och det blev jävligt bra. Så ja. Och sen då, ja, själva hela storyn är ju detsamma. Men, som vanligt, liksom. Ja. Just det, din föreställning Statsministern. Ja. Det måste jag bara säga, det var nog fan, det är bland det bästa jag har sett med svensk stand-up. Jag är ju så intresserad av politik också, men den var ju också, där lyckades du sparka åt båda håll. Ja. Det var jag imponerad av, för det är lite det jag försöker på gott. Nej, men det är det, jag tycker också det är väldigt viktigt liksom, för att alltså, om du inte sparkar åt alla håll så blir du inte trodd heller. Nej. Förstår du? Du kan inte bara säga så, allt de säger är dåligt, allt och fuck dem och hit och dit, så här, alla gör dåliga, alltså det finns ju bra och dåligt i alla. Sen är det liksom så här, men i det här måste du hitta, men vad är det som är roligt med dem? Alltså, vad kan du driva med i det här? Och det ska också vara så allmängiltigt så att alla tänker, just det, fan, det är sant. Ja, just det, du vet, som med Miljöpartiet till exempel. Jag frågar sig, varför finns de? Men jag, alltså, du vet, så här, nej, men också, du vet, ibland är de höger, ibland är de vänster. Och det är därför jag tror de är för vindkraft. Dit det blåser, där vänder de kastar just det. Alltså så, alltså, du vet, du måste hitta grejer. Ja. Men sista frågan då, för jag bor ju ovanför liksom kebabkriget. Ja. Men jag vet inte den storyn och jag har tyvärr inte sett pjäsen. Nej, men den är slut då. Finns det en kort version om du vill gå hem kebaben tidigt? Kebaben på vad som hände, exakt. Mm. Ja, grejen, alltså, nu vet ju inte jag exakt vad som, men av det jag har fått återberättat och så här, tidningsartiklar och hit och det som man har läst, så är det så att det här kebabstället gjorde tydligen alldeles för god kebab. Ja, det gör de. Ja, och det ledde till att det kom jättemycket grabbar från förorten dit. Mm. Och det hade ju varit bra om det hade varit halvdålig kebab, för då hade man ändå kunnat bara beställa upp till sitt liksom bostadsrättsområde hit och dit så här, så där. Men då kom det lite för mycket. Så det var inte själva kebabgrejen, men det var vilka som lockades dit. För då kom ju folk från, åh fan, de har skitgod kebab, man får stora portioner, det är jättegott, och kom, du vet. Mm. Och så var det för mycket liksom från andra ställen. Så hela det handlade om det liksom, att ja, det kom för mycket folk utifrån helt enkelt. Och då tyckte de att det var högljutt och kanske snark. Och då försökte de få bort kebabrestaurangen. Till exempel med då kanske att säga så, men det fanns sås på marken på trottoaren, eller att det luktar och så. Jag fick ju träffa en från hälsomyndigheten, alltså de som kontrollerar, du vet, restaurangerna. Ja, just det. Och han kom och tittade på oss i, jag kommer inte ihåg om det är Söderhamn. Jo, Söderhamn var det. Han kom och tittade på oss. Och han hade blivit ditskickad flera gånger från, alltså, grannar då, som bor i bostadsrättsföreningen och så vidare. Och de hade kollat. De klarade sig varje gång med utmärkta betyg. Och du vet, det var inget fel, inget liksom, du vet, sådär. Så det var inget fel på kebaben eller på deras hantering. Mm. Utan man ville bara ha bort dem för att det lockar till sig lite för mycket. Men fick de ser att det störde, tror jag. För jag har frågat någon granne. De störde. Men fick de typ medvetet göra den sämre då sen? Typ, eller så här, hur löste de? Nej, det har ju löst sig naturligt. Att, eftersom det var så bra kebab så har de öppnat på andra ställen och så ska de flytta därifrån. Ah. Men alltså, menar du midan? Ja, midan. Men de är kvar bara, så du vet. Och de har jag vet också. Att de är klar, men kontraktet går ut, tror jag, 2026 eller 2025 eller vad det är. Så att då ska de liksom, men det, ändå bort. Ja. Men det kommer fortfarande en del gäng och det som hänger på somrarna framförallt, åker vattenskoter och sådär. Jag vet. Alltså, det har varit en del problematik med den här platsen. Alltså. Men en sista grej bara. För du nämnde det här med din... Du vill inte ha barn. Vad tycker din familj om det?
De är glada. Det räcker med ett. De vill inte ha flera barn liksom. Ja, men de vill inte att du ska... ger den att du har med mig. Du fattar inte vilka jobbiga barn jag har varit. Alltså, Jag kan verkligen tänka mig också. Herregud vad jobbigt. Alltså, min morsa tittade på mig när jag fyllde 35. Hon bara, jag trodde aldrig jag skulle få uppleva den här dagen. Men på riktigt, hon bara, ja. Men de tycker på riktigt att det är... Nej, klart de vill att jag skulle ha barn. Men samtidigt vet de ju vad jag är för typ. Jag är ju aldrig som de säger. Jag har aldrig lyssnat på dem. Jag älskar dem, jag dör för dem. Jag gör allt för dem, men jag gör inte vad de säger. Men det känns inte tråkigt för dig då att inte föra vidare? Nej, själv. Verkligen inte. Tvärtom. Nej. Det är så jävla bra. Nej, det har du för sig förklarat. Ja. Så vi är en sista fråga. Hur bra blev du i fotboll då? Det glömde jag när du var på. Division 1. Ja. Det som var så. Det vet jag redan. Ja. Jag lyssnar på en podd nu. Ja, du ser. Det är fan bra. Alltså. Ja, men fasen. Stort tack för att du kom. Tack för att du kom. Ska man titta på någon ny pjäs eller på att säga? Ja, men hörni. Jag vet inte när det här sänds. Ja, men det kommer. Nästa fri. Ja, men Surra Arena. 25 oktober i Göteborg. Ja. Och sen är jag på Raw Comedy i Stockholm. Just det. Och sen är jag i Lund, Kalmar, Växjö. Hur hittar man dina biljetter så om man vill köpa? Är det på din... Googla! Alltså jag är så dålig på det där. Folk, följ med på Instagram. Ja, Instagram. Ja, Instagram. Och så finns det på Twitter också. Ja. Tack så jättemycket. Tack för att du kom. Ha det gött. Hej.